Lönsamheten är enligt våra förväntningar. Vi jobbar ju hårt med att både förbättra och öka andelen tjänsteintäkter, vilket vi har lyckats med både Q2 och Q3 nu. Så det är en större del av vår totala omsättning. Och det skapar en större stabilitet i vår verksamhet. Det möjliggör för oss att lättare att planera vår verksamhet och skapa effektivitet. Och det är det som syns nu. Så att vi har lyckats då med att öka vår marginal trots att vi har haft lite svårighet att landa lite större systemaffärer under kvartalet. Jag ser mest positiva saker med det. Det är ju så här att det unika med Proact är ju att vi är fokuserad inom just lagring och arkivering. Och det vi gör här med vår cloud-verksamhet är att skapa möjliggöra flexibilitet för kunden att köpa på olika sätt. Han kan köpa sina system från oss när det gäller traditionellt sätt och äga dem själv med support från oss. Alternativt köpa dem som en tjänst, det vi nu kallar för cloud. Många kunder väljer inte det ena eller det andra, de väljer både och. Vi kallar det för hybrid. Och det här, vi har det bästa erbjudandet på marknaden idag inom vårt område att erbjuda lagring som tjänst. Det innebär att våra säljare har en bra verktygslåda när det gäller att komma ut till kunden och hjälpa kunden att sänka sina kostnader för sina datacenter. Där man antingen bygger ett smart system, smart lösning baserad med på traditionellt sätt. Där kunden köper och äger sitt system och vi kopplar då vår support till det. Alternativt den köper det som en tjänst. Så att jag tror att det här kommer stödja varandra. Det är klart en del blir konverterad från traditionell systemförsäljning till att man köper det som en tjänst. Så det kannibaliserar lite grann på topline. Men å andra sidan så bygger det en bra plattform för oss att skapa bättre marginaler på lång sikt. Men det kommer även att bidra till ökad försäljning inom systemförsäljningen eftersom att vårt portfölj blir bättre. Och vi har mer möjlighet att hjälpa våra kunder till att skapa effektivitet. Så att vi kommer att ta marknadsandelar med hjälp av det här. Den ser bra ut. Vi bygger våra teorier på IDC:s siffror som ett oberoende analysinstitut. Vi har dock varit inne i en dipp här. Både Q2 och Q3 har varit en dipp och vi har haft en negativ tillväxt i vår bransch vilket också syns lite grann på vår topline. Nu ser det bra ut och de forecast vi får nu så kommer gå upp igen till ungefär 5% tillväxt i både Q4 och resten, man säger nästa år och framåt. Och det är ungefär där att lega historiskt sett. Så vi har hela tiden radarn uppe när det gäller förvärv. Vi har den positionen på marknaden idag som den största specialisten inom lagring och arkivering i Europa. Så när bolag vill bli sålda eller när sådana case är uppe både i Europa och i USA och övriga världen så hör de av sig till oss. Så vi har radarn uppe idag. Men vår primära managementfokus är att få upp lönsamheten. Vi tog ju en jätteinvestering föregående år, det har varit 70% större och dessutom adderade till ett kraftfullt cloud-erbjudande. Målsättningen att få upp lönsamheten på över 5% innan vi går vidare med nya marknader.